Hur gör vi det här då? Pre-pod kommer vi in så här coolt, ja, som i plusavsnitten också, att vi bara säger, jaha, var ni här? Ja, ja. Jag tänker att man bara ser helt casual och bara gör så här. Mm. Ingen gurgla kaffe förresten, ingen gurgla. Ta om det, Johannes. Nej, fy. Det där är inte kaffe, va? Jo. Oj! Vadå? Spelar du in? Ja, gud då. Men oh shit, vänta, då måste man ju kolla hur det ser ut här inne. Ja, det... Göjskoll, är det snor? Slimmigt. Kolla. Johan, visa nu. Hur gör du göjskoll utan spegel? Man gör så här, man tar typ den känsligaste ytan på handen och det här. Ja. Det var så. Och sen så har man fingret. Det är inte det känsligaste. Jag det var, vet det inte. Här också. Ja. Och sen så gör jag så här, checkar man av här och checkar av här. Och så vänta, så trycker man in lite och så kan man dra bort så. Visst, jag tänker så, man gör så. Nu är jag så tänker alltså, nu skapar du göjs. Ja. Jävlar. Jag gör med den här knipan i ögonen liksom, tar två fingrar och, ja, drar så. Ja, liksom den är rätt nice också, ja. Så. Ja. Man måste viktigt att kolla upp, dra ner och så, ja, trycka in så och så sätter allt på fingrarna och så nu fångar du hela näsbenet och dra av det. Ja. Och sen näsan, ja, hur jag agerar det. Jag kan göra som du också säger liksom, vara här liksom, med känsliga partier på, ja, handen och känna. Ja. Men jag gör också typ den här kokainindragningen att bara så det är liksom. Ja. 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 Det är bara det är ögon och näsa, va? Och sen just det, och sen är det ju. Ja. Ja, just det, men det är ju också den här knipen som du. Hur ser han ut, Ed Sheeran? Eddie, menar du? Ja. Du måste sjunga lite också, det är ännu roligare. Ja, du måste sjunga först. Säg en låt. I'm in love with you. Ja. Varför fan går den? I'm in love with you. I'm in love with you, but I love you. Ja. Jag tror det måste vara den andra profilen. Ja. Men akta micken. Akta micken, ja. Nu. Ed Sheeran. Shape of You. Vänta, här har vi in. Ed Sheeran, Game of Thrones avsnitt. Welcome, Ed. I'm in love with you. Varför ser han ut så för? Jag vet inte om han ens gör det. Jag kommer inte ihåg varför det där uppstod för. Han har ju ankläppar, fast inte tjocka läppar. Det är som du säger, han har ju så här. Typ. Att det går så liksom. Inte stora läppar. Ja. Du är man av många talanger, har vi upptäckt. Ja, vad var det? Du var inne på en ny karaktär i morse. Och så var det... Det ramlar ju bort så fort. Vi måste, ja, det gjorde det. Du var Det är Norrköping. Det är ju så jävla jobbigt det med... Nej, du ser. Det kommer... When the pressure comes... Det var det som var grejen, för du håller på med lite grejer och sen så bara kom det så jävla naturligt för att, ja, du kunde den dialekten. Mm. Men sen när du väl liksom skulle styla lite så... Då skete sig totalt. Då hörde man liksom i realtid hur det bara blev en annan... blev en vanlig dialekt i göteborgska. Ja. Vilken dialekt tycker ni att ni kan bäst? Alltså typ så här, bortsett från värmländska. Eller? Jaha. Ja, bortsett från värmländska. Ja, men det är väl Dalmål. Det är väl Dalmålet jag har närmast, måste det ju vara. Ja, men bara för att målen är Dalmål så behöver det inte betyda att du kan den dialekten. Ja, men gud, jag har så mycket kända släktingar i Dalarna också, så det är mycket, alltså... Va? Ja. Vadå kända släktingar? Ja, men vart ska jag börja ens? Ja, men börja någonstans, för det vill jag ju höra. Vad har de gjort? Ja, men vi kan börja med dialekten här. Ja, hela kastet bakom Fäbojänt, han är i släkten. Hon med falukorven. Ja. Det är farmor. Kan det vara farmor? Är det så pass ålder på dem? Mormor, ja. Gud, ja. Hon måste ju vara... Vet bara en spontan, hon måste vara 45 år eller något. Jag har aldrig sett den scenen. Va? Tryck upp den. Jag har aldrig sett den scenen och kring falukorv utan. Jo. Nej, det har jag sett. Det är bara ett kök, va? Eller? Står hon inte ett kök först? Sitter hon inte på sängen? Vänta, hon sitter på sängkanten. Och så lägger hon upp benen så här. Och så har hon... The farlig korv. Jag vet inte, kör hon ens in den i musen? Jag blir osäker här nu. Hon kanske bara står och liksom snurrar på. Ja, men du säger, du vet ju. Nej, men jag tror, annars är det Mandela-effekt deluxe om hon inte kör in den. Men jag får för mig att hon sitter på sängkanten. Lägg upp det här med att det är YouTube också, så har en liten miniatur. Nej, men ja, det är redan. kan du gå upp och kolla där? Wikipedia har de skrivit lite. Ja, men det är ju inte... Åh, 78, är den så jävlar gammal? Jag har ju sett det här när de ringer i klockan. När man ringer i klockan får man
Ja, det har just, det, just det, och så blir de dyngkåta allihop. Ja, så var det. Handlingen utspelar sig i lantligt dalamiljö. I en av bygderna i filmen... för... Käft, Matti. Nej, hur visste du det? Oj, vad sjukt att du visste det. Enligt legenden förde vikingar med sig detta horn på sina färder. När man nu återvände till bygden... Det var sjuk varken, jag tänkte precis säga... Den lilla familjen Vorke. Jag såg dina Mattis mungip gick upp lite grann och så jag bara nu. Jag måste ta det i rewind. Dalamiljö i en av bygderna i filmen. Det måste finnas bilder på det här eller? Och bilder. Jaha, jävlar. Vad händer om du skriver falukorv då? Är det ens falukorv hon har? Eller bara en jättestor korv? Nej, det måste vara det är falukorv, va? Låtsas inte, Johan, som du inte vet. Nej, det är den hela scenen. Där, kolla! Där är den! Oj, den var inte... Den är jättestor! Kolla, hon sitter på sängen, ja, tror jag. Hon började inte ute i köket, eller? Hon hämtar den. Jo, det ser ut som kök, ju. Det var ingen vanlig falukorv. Den är huge! Det var Excel. Där då. Classic Fabiantan Uncut. Här har vi en Swedish Classic Fäbodjäntan Uncut. Då vi kollar hela den 49 bara. Det är, vad heter det? Filmgrejen som vi gjorde ett tag där. Sevärt. Nej, inte sevärt. Titta på film. Vad heter det? Hur kan vi... Live at the Movies. Live at the Movies, ja. Och så kör vi Fäbodjäntan på länken. X-Hamster. Jag kan inte titta här. Det är glas runt om. Det är helt omöjligt. Det är Anne, Thomas, Marie, Anita och Knut. Det är hela Abba som är där och så. Jävlar. Där är det, där är scenen. En timme in, okej. Hon står i rosa klänning och smeker sig på kroppen med kort hår. Och tutan är igång för fulla muggar. Ja, tutan är att de är kåta, så var det. Mm-hmm. Nu jävlar greppar hon tag. I kylen så tar hon fram en farukorvsring som är av Guds nåde största jag sett. Och delar. Det här scenen har jag inte sett faktiskt. Det är ett falukorvsring med snöre på, va? Så att hon måste skära upp den här. Nej, det var ingen snöre på. Nej, okay. Än så länge ser den ut som jag gör med falukorv. Ja, precis. Smakar lite på den. Lika mycket så där älskar jag falukorv också. Ja, grillen mot bröst och vårta, ja. Hålla upp den på axeln, Jimmy. Och så gick hon in i sovrummet. Undrar vem som har gjort falukorven liksom. Om det är något sådär lokaltillverkat eller om lokal, det är liksom skan. Ja. Vi har ju tänkt på att ha den här odlat. Hon sitter ut och var yngre än 30 heller, va? Nej, men jag skulle säga att du är 40 eller? Nej. Ja, hon är nog närmare 40. Nu jävlar så. Nu så lägger hon sig på sängen och så tar hon... Jag vill bara säga det att 20-åringar liksom 78 såg väl ut som 40 också. Det kan det väl så vara. Kan, ja, så kan det vara. Vänta. Ja, nu är det någon som står och blåser i pipan och tittar på henne, tror jag. Och hon står... Nej, hon är 50 år. 50, dålig tandhygien. Och nu... Skulle ni rätt upp och ner nu gå ut och kunna göra liksom en falukorvsmacka och sitta och äta och titta på det här? Eller 110%. Det är gött över falukorv. Det är det bästa jag vet, Jimmy, falukorvsmacka. Hon hade kunnat skete samtidigt. Jag hade kunnat äta falukorv till det här med. Vad är det för massa visselgrejer ni pratar om? Är det något tema i Fäbodjäntan? När man blåser i den, då blir alla kåta i byn. Ja, okej. Ja, det var scenen. Ja, det var scenen. Alltså, vilken legendarisk scen det där är. Vad tyckte du då? Alltså, rent porrmässigt så är det ju en 2 av 10. Mm. Den får 2 bara för att man fick se lite naken kropp. Men det är lite nytänk 70-talet, falukorv. Det var det. Va, det det. Fram tills dess var det värsta alla hade sett. Var det Deep Throat? När kom Deep Throat? Finns det inte någonting... vad hette hon? Linda Lovelace. Precis, det här långt ner i halsen. Tänkte säga, vad fan hette den? Nej. Ja, det var ju långt ner i halsen hette. Ja, det var väl det som kanske satte liksom Deep Throaten på kartan. Gjorde ett mainstream i alla fall. Vad hände om Steve Vicky därefter? Bara? Långt ner i... Det var en väldigt korrekt översättning faktiskt. 72 kom den. Den kom tidigare den. Oj. Men vad är det här? Vad är det här långt ner i halsen på något? Det är ju Linda Lovelace, en sån här trasig jävla porrstjärna som var på den tiden. Aha. Det handlar ju om att Linda Lovelace aldrig har fått en orgasm. Och sen när en läkare undersöker henne så upptäcker hon att hennes klitoris sitter i halsen. Ja, det var sjukt. Ja. Men vad hade man kunnat liksom, för att... Om liksom falukorven representerade samtiden, liksom 78. Mm.
Vad hade man kunnat liksom använda för tillhygge 2021? Ja, idag, matväg, idag är det ju weird liksom. Shit. Jag vet, alltså, men i matväg och Sverige liksom. Vad är det för sak som hade varit så här? Det här är svenskt och vodkapasta. Ja. Hälla in vodkapasta i var inte champagneflaskor inne ett tag? Så var det 90-talet där det kanske? Det känns som 2003 på något sätt. Jag vet champagne. Man tog en tjej, bara ställde dem upp och ner och så tryckte man i en champagne. Man tog inte, utan man såg på film eventuellt. Man var på stadt och man... Ja, men du vet, efter stadt. Ja. Kom hem, vände på dem. Ja. Och in och en stadtål körde vi rövöret. Det har du en komplett. Men vad är det mest svenska vi kan ta? Fiskpinnar? Nej, Billys bokhylla. Maskinen möbel. En av foten på en stol kanske bara. Ikea. Ja. Har det också varit en grej? Ikea på sängkanterna, vad heter de här knopparna? Ja, ja. De är knopparna, ja. Mm. På furusängarna. Undrar om det är en sån här grej typ som tjejer, alltså om det finns något speciellt typ så här, om man säger typ som alla killar, vad alla killar har typ testat någon kör in kuken i någon konstig grej. I något hål. Ja, ja, något, ja. Du har ju hittat på, du har byggt ihop. Jimmy har ju byggt mycket, det vet ja, vi. Ja. Jag har byggt mycket. Ja. Ja. Men jag tänker om tjejer har något där. Niklas eller vad heter det där knulldockan hade? Nej. Tänk om jag tänker med typ, vet du vad det är? Jag tror att typ så här, tjejer är typ så här, det är jättevanligt att tjejer har tryckt upp typ en liten gurka. Ja, någon form utav grönsak. Ja, men, grönsak, ja, men liksom. Ja, men det tror jag med, det tror jag med. Eller ananas. Men jävla ont. En grönkocka. Men den här sängkantsgrejen som du pratar om, kan inte det ha varit lockande att bara doppa lite i? Alltså den här knoppen. Att men, man, ja, men om sängkantsgrejen ramlar då, vet du. Och så, aj, aj, aj. Du åker ner och sen så välter du så det liksom knäcks aj, inuti. Nej, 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 nej. Det har jag berättat om tre gånger. En inbrottshus eller klättrar upp till andra våningen i USA. Tappar greppet, ramlar i träd. Och får en gren upp i rövhålet. Mm. Så de måste, måste öppna magen för att såga av grenen. Nej, fy fan. Och plocka ut. Tänk dig, alltså minsta lilla splitter som är kvar kommer du känna resten av livet. Det kommer du göra. Och nej, hur tajt analen är efter det. Ja, det är, nej, vi kan inte. För det är väldigt, väldigt mycket explicit här nu, snuskigt. Ja, men det är mycket, det är mycket bleeps här. Mildhet, eller? Det är mycket bleeps här. Vad var det vill du säga mer? Det var någonting mer med fäbodjäntan. Matti skulle rösta där och sen så var det Jimmy, var till Jimmy. Vad finns det mer för topp? Ni lyssnade också på Jenna Jamesons bok när vi jobbade på honom. Oh ja. Vissa rosa. Ja, fan vad bra den var. Den var fan rätt bra. Det är det som är grejen. Hade den stått sig idag, tror du, om vi hade lyssnat på den? Nu man är så bortskämd med så mycket annat, hade det liksom, eller var det bara för liksom, fanns inget bättre då? Nej, men det är ändå en intressant historia. För på en... inläsaren, hon var väl inte speciellt. Nej, det var ju det, hon förstörde ju lite. Jag fattar inte hur det kom så att vi lyssnade på svenska. Och det var på svenska också. Ja, ja, precis. Svenska. Det bästa är när inläsarna är de som har gjort boken, för då kommer skratt och sånt. Det gör det inte annars. Det när de pratar så här, det kommer inte om inte... Nej. Visa mera. Mera rosa. Mera rosa. Ja. Was he aroused? Nej, men vill ni höra mer sånt här snusk, så ska ni ju gå in och lyssna på podden. Vi funderar på att byta namn till Explicita Ligan istället för Tack för kaffet, men vi vet inte än. Eller Fäbo-grabbarna, men vi får se. Alla våra knull ska den heta, det är en ny podd vi har startat. Ja, jag ska berätta om alla tjejer jag dragit på. Ja, jag ska också göra. Alla dåliga ligg. Alla lik man har dragit över. Apropå det här, skulle du hålla idag? Skulle det funka att starta en podd där tre killar pratar om tjejerna de man lägger med? Jag vet inte. Det skulle inte det, va? Så skulle det bli. Remix. Alla tre killarna är bögar. Ja, det skulle, ja, det skulle funka. Ja, i för sig. Ja, det stämmer, ja. Gå in på tackforkaffet.se lättast om du vill lyssna på podden. Testa lite. Det finns ett par timmar att dra igenom. Skutta igenom mycket där. Mycket timmar. Är det 650 timmar? Du kan... Vi närmar oss nog 7 kanske nu snart. 700 timmar om du har det till övers, så finns det där. Titt på mig. Mm. Sådär. Så många gånger som Jonas läpp rörde sig. Så många avsnitt finns det. Det är så mycket. Bra, vi säger så. Det gör vi. Puss på er. Hej. Hej.